Nicky Joso, expeditionsmetolog på Arctic Ocean 2016. I det här klippet tänkte jag visa lite grann vad forskarna gör ombord. Det är en hel del saker som pågår och det är en mängd olika saker som vi kommer få se i det här klippet. Och jag följer med min vindlande väg från min arbetsstation in till labbet. Well, tell us about your work, scientific work here on board Odin during this Arctic cruise. My name is Grace Shepherd and I'm a geologist from the University of Oslo. I'm an early career scientist and one of six members on board for the sediment coring package. Sediments are an archive of past environmental conditions in the Arctic Ocean. From the back of the ship, large barrels or corers are sent down to the seafloor to collect sediments. The lengths of the cores themselves are between 3 and 12 metres. The cores are measured by non-invasive instruments for properties and then are split lengthwise and opened. The sediments can then be described and photographed for properties including colour and structures. The sediments are then sampled with small scoops for further analysis back on land. På isen tar forskarna is- och vattenprover med hjälp av att borra sig ner genom den 1 meter till 2 meter tjocka arktiska isen till att skicka ner sådana här CTD-rosetter som vi ser här på bilden. Man tar då vattenprover på olika djup. De här tas sedan in då i labbet och analyseras på olika sätt. Iskärnor tas in, vattenprover tas in och framförallt i de här vattenproverna söker man då spår efter om man hittar tungmetall och framförallt kvicksilver och det man inte ser är givetvis förhöjda halter av kvicksilver. Det pågår även atmosfärisk forskning ombord och där skickar man då väderballongen flera gånger om dygnet här då för att liksom få en bild av hur den atmosfären över Arktis ser ut. Och det här är bara en av alla saker som pågår ombord.